Hej kära ni och hjärtligt välkomna till den här kursintroduktionen i CMS 201 eller Content Management System som kursen heter. Den här introduktionen borde vi ju egentligen så att säga ha haft i sal på måndag, den första måndagen när kursen börjar. Men i och med corona och så där så gör vi även kursintroduktionen som en liten videosnutt. Så kursen, den tänkte jag vi skulle ta och prata lite grann om nu. Den heter alltså Content Management System och det här är då istället för kursintroduktionen som vi skulle ha haft i sal här. Så det är två personer som kommer att ha den här kursen. Det är jag och det är Patrik och det är oss ni kommer att träffa på under hela kursens gång. Det är vi som helt enkelt kommer att köra den här kursen. Och oss har ni ju träffat på förut så jag tror inte att det är några större nyheter ni har att se fram emot. I alla fall inte vad det gäller lärarfronten på kursen. Vad det gäller innehåll på kursen så skulle jag gissa på att det är en hel del saker som ni inte har stött på sedan tidigare. Och de sakerna tänkte jag vi skulle ta och gå igenom lite grann i den här kursintrot vad det kan tänkas innehålla. Så, vi börjar från början. Jag har mer eller mindre klippt saker och ting ur kursens kursplan. Så där kan man då läsa ännu tydligare vad som kursen ska omfatta. Vi tar och går igenom det lite kort i alla fall. Mål och syfte med kursen, att ni ska lära er så pass mycket om CMS-er att ni kan helt enkelt inse vad ett CMS är och vad ett CMS kan hjälpa till med. Kunna ta ett CMS och använda det här, anpassa det här standardsystemet som ett CMS faktiskt är. Att anpassa standardsystemet och få det att fungera precis som ni hade tänkt er i en given situation. CMS:et som vi kommer att använda genom hela kursen är WordPress. Det finns, och det kommer jag säga i flera andra tillfällen också, det finns andra CMS:er naturligtvis. Och det finns en del CMS som är gratis och fria. Och det finns en del CMS som tillverkas av vissa företag. Och de kostar ju naturligtvis pengar och då får man ofta support och så vidare på det. Genom kursen så kommer vi använda WordPress som är ett väldigt välanvänt CMS. Så det är det som vi kommer att köra. Så, vad är det då ni kommer att få lära er i kursen? Jo, på den här kursen så har vi ju ett visst innehåll. Och innehållet här är det jag har saxat ifrån kursplanen som vi har. Så vi ska lära oss att installera och konfigurera ett CMS. Vi ska titta på vad är de här tekniska och funktionella CMS-ernas uppbyggnad. Hur fungerar ett CMS bakom ytan helt enkelt? Efter det så ska vi ta och kika på hur man kan anpassa ett CMS. Hur man kan se till att ta det här standardsystemet som ett CMS är och få det att fungera i en viss situation. Kanske är det någon grafisk layout som man är ute efter. Kanske är det någon viss funktionalitet som man har tänkt att fixa till. Och det vi ska göra är att titta på hur man gör det där. Sen tittar vi vidare och pratar lite grann om hur man gör för att få det här att ske på ett säkert sätt. Att bara kasta ihop ett CMS och slänga ut det på internet, det är ju någonting som kan bli potentiellt lite farligt, så det vi ska göra är att titta på de säkerhetsaspekterna som finns runt att använda ett CMS också. Sedan så kommer vi att kika på hur man designar, programmerar, implementerar och publicerar insticksmoduler. Det är nämligen en del av kursen som går ut på just det att ni ska ta och fixa i ordning en egen insticksmodul. Men vi kommer till det lite senare, vad kursen faktiskt innehåller, vad ni ska göra på kursen.
Kursuppbyggnaden ser ut på det där sättet. Kursen består av 8 stycken moduler. Vi börjar med att kika på hur CMS:et WordPress kan tänkas fungera, vad det är för någonting helt enkelt. Sen så ska vi kika lite bakom motorhuven. Vad är det som döljer sig bakom motorhuven på ett CMS som heter WordPress? Efter det ska vi ta och göra tema. Sen ska vi göra plugins och sen ska vi ta och göra ett tema från grunden, och då börjar vi med ett blankt papper liksom, eller jag i alla fall börjar med ett blankt papper och kodar upp ett tema helt enkelt från start till mål. Det kanske inte blir så snyggt, men det blir färdigt i alla fall. Efter det där ska vi kika på någonting som heter WordPress Multisite, och då ska vi kika på vad WordPress Multisite är och hur man kan förändra en sajt att bli just WordPress Multisite. Jag kan väl spoila lite grann med att säga att en multisite är en WordPress-installation som man liksom virtuellt splittar upp så att det blir flera stycken WordPress-sajter av det. Vi kan till exempel ha anna.se, bertil.se och katrin.com under en enda WordPress-installation och skapa oss 3 stycken virtuella sajter. Det blir väldigt mycket smidigare att hantera det där. Tänk dig att du har ett företag eller någonting sånt här som har 48 stycken WordPress-installationer, och när det kommer en uppdatering till WordPress så vill vi alltid installera den. Och har vi då 48 stycken sajter så är det jobbigt, och om vi har en multisite så blir det enkelt. Så det är den korta skillnaden mellan vanlig sajt och multisite. Så, det om det. Sen ska vi kika lite grann på UX och hur gör vi för att skapa en upplevelse av det här. Vissa delar här kan nämnas kommer att bli, jag ska inte säga repetition, men det kommer att bli saker som ni har hört tidigare skulle jag gissa på. Sista modulen är i alla fall säkerhet och WordPress, och då kommer vi att titta lite närmare på hur vi kan göra WordPress på ett säkert sätt, hur vi kan få saker att flyga på ett säkert sätt. Sådär, så ser kursuppbyggnaden ut i alla fall. Schemat för kursen. Allt som rör kursen finns tillgängligt från start. Jag väljer att testa den här varianten. Jag har kört den här kursen på nät i många herrans år. Så jag har viss erfarenhet, och det jag tänkte testa den här gången, det som jag har för mig att en del har efterfrågat, det är inte det att du har liksom en gång i veckan har du en ny modul som poppar upp eller en ny föreläsning att gå på liksom. Jag gör på ett annat sätt den här gången, och jag tror att det kommer att bli bättre. Allt material som ni kommer att ta del av är färdigt. Allting är faktiskt helt färdigt, så det jag gör helt enkelt, det är att jag släpper allt. Så på Canva-sidan så ligger allt material som rör kursen. Allting ligger där. Och det är du som lite bestämmer vilken takt som du vill läsa det här i. Eftersom det är en helfartskurs så rekommenderar jag naturligtvis att ni sitter 40 timmar i veckan med kursen. Då kommer ni att hinna med den utan att behöva stressa något vidare, tror jag. Så det jag gör är den här gången att jag låter er ta del av allt material från start på kursen. Annars brukar jag göra som så att de här modulerna kommer ut en gång i veckan, men jag tänkte jag tar och byta lite grann på det. Anledningen är att i början har det varit lite lugntid, och sen så har det blivit väldigt stressigt framåt slutet, så istället gör jag som så att jag släpper ut allt från början, och sen så är det du som håller i taktpinnen helt enkelt. Labbtider, vi har i schemat, om du går in och tittar på schemat på fliken där uppe i Canvas, så ser du vilka tider som det är labbtid. Och det är måndag, onsdag, fredag 10-12 för det mesta. Så,
kan vara bra att veta att de här tiderna då som det är labbtid, det är inte den tiden som räcker för att ni ska bli klar med kursen. Det räcker inte ens i närheten. Det som ni gör är att ni jobbar med kursen precis som vanligt. Ni lägger ner 40 timmar i veckan på kursen och då kommer ni att hinna och då kommer det inte att bli stressigt. Den här gången är det ju ni som håller i taktpinnen helt enkelt. Och för att det ska funka så rekommenderar jag definitivt att ni börjar skolan klockan, säg, 8 på morgonen. Och när klockan är 4:30 så slutar ni med skolarbetet och får ni alla kvällar lediga och alla helger lediga. 40 timmars arbetsvecka är det vi kör med helt enkelt. Jag kommer att komma tillbaka lite grann till vad det gäller labbtider och så vidare. Sådär. Det är ju några inlämningsuppgifter som ska göras i kursen och jag tänkte vi kunde ta och prata lite grann om vad det är för någonting som ni ska få äran att sätta tänderna i den här kursen. Så där. Första inlämningsuppgiften. Installera WordPress. Sedan göra en widget. Efter den göra ett child-tema. Och efter det där så ska vi ge oss på de stora puckarna i kursen som är ett projektarbete och en användarmanual. Så det ska ni hålla på med i kursen. Jag tänkte vi skulle ta och nämna lite grann vad det är för någonting. Precis vad ni ska göra i de olika inlämningarna står under respektive inlämning här uppe på Canva. Om ni klickar på uppgifter i Canva så står det där vad det är för någonting som ni ska göra helt enkelt. Lite noggrannare, men jag tänkte vi kan väl ta och nämna i alla fall vad det är för någonting som ni får äran att sätta tänderna i den här kursen. Uppgift nummer 1, installera WordPress. Det ni ska göra är att installera WordPress. Ni ska byta tema på WordPress. Ta vilket tema som helst så länge det inte är standardtemat. Ni ska skriva en page, ni ska skriva en post, ni ska göra en kommentar på posten, ni ska lägga in en bild på en page. Lite sådana saker, lite så här komma igång-aktigt. Den där är en ganska snabb uppgift och om ni undrar hur man gör för att installera WordPress så finns det naturligtvis föreläsningsfilmer som visar precis hur du gör för det där. Jag gör nämligen allting i mina föreläsningsfilmer och det är bara att kika på vad det är för någonting jag gör och så kommer ni att kunna hänga med där. Så, det var det här var första inlämningsuppgiften, installera WordPress. Nästa grej är att vi ska göra en widget. En widget är en, vad ska vi kalla det, liten grafisk komponent som ligger någonstans på en webbsida. Och den brukar oftast finnas i de här sidebarsen. Ni vet, ni har ju en content-del i mitten på sidan exempelvis. Och på sidan där så har man kanske någon meny på ena sidan. Och på andra sidan har man kanske någon form av widget-yta. Det ni ska göra är att skapa en sån här widget. Och en widget, det är en liten grej, en liten sak som ni kodar ihop i POP. Och den kan då visa upp någonting. Jag har 3 exempel på widgets här. Om vi tar längst till vänster. Så har jag gjort en liten widget som frågar Sveriges Radios API om vad det är för någonting som spelas på P3 för tillfället. Och så skriver jag ut det. Det här blir en egen liten komponent helt enkelt som jag kan dra och släppa någonstans i en sidebar. Det kommer en hel föreläsning om hur man gör widgets så det kommer ni att vara med på tror jag. Okej, i mitten så har vi en annan widget. Smasken som har vatten, visst är det. I mitten-widgeten så har jag en annan widget och den widgeten går och frågar Open Weather Map om vad det är för väder just nu i Trollhättan.
Och där kan vi då se att det är 6,1 grader varmt, eller ja, kallt om man... Ja, det är upp till var och en. 6,1 grader är det helt enkelt. Och vinden är si och så mycket och solen går upp då och då. Den informationen hämtas ifrån en API också. Tredje widgeten är en lista över vad heter det? Quotes. Ja, quotes helt enkelt. Den är helt enkelt en textfil med olika personer i Star Trek som har sagt olika saker. Och så visar den upp den informationen i en widget helt enkelt. Så det där är ytterligare ett exempel på en widget. För att göra er widget-uppgift så ska ni hämta data ifrån ett API. Så ni ska gå ut på internet och välja ett API, och när ni har valt ett API så ska ni hämta data därifrån och presentera den där datan i en widget. Ni ska göra stilmall på den också så att det ser ut på ett visst sätt. Hur man gör det där finns det, ja, ni gissade rätt, det finns föreläsningar om det. Så, nästa grej ni ska göra är ett child-tema. När man gör ett tema, när man vill ta ett tema och få sajten att se ut på det sättet som man vill, då är ett bra alternativ att göra ett så kallat child-tema. Ett dåligt alternativ skulle vara att ta temat som man har tänkt att använda sig av och göra förändringar i stilmallar och sånt där i riktiga temat, så att säga. Det är det dåliga sättet, det vill vi inte använda oss av. Det vi vill göra är ett child-tema. Och ett child-tema, där utgår vi ifrån ett föräldertema, och från det här föräldertemat så använder vi det temat rakt upp och ner, bortsett från de förändringar som vi vill ska använda sig av. Och det vi kommer att göra är ett child-tema till temat Astra. Jag har skrivit en uppgiftsbeskrivning som ganska tydligt och ganska specifikt berättar vad är det för något som ska fixas i ordning. Och slutresultatet kommer att bli ungefär det som ni ser framför er här. Jag har berättat vilken typ av bakgrund det ska vara, vilken typ av typsnitt det ska vara på rubriker och på löptext, hur många EMs mellanrum det ska vara mellan poster. Jag har spesat det ganska tydligt. Det här är inget läge där ni behöver vara kreativa. Det här är bara en lista att gå efter och göra de sakerna som står på listan. Så där, det var de tre inlämningarna. Kurslitteratur, det har vi inte. Nej, men kurslitteraturen i kursen, den är helt enkelt de olika föreläsningsfilmerna som kommer att finnas på Canvas-sidan. Det är det som utgör helt enkelt resurserna på den här kursen. Sedan så finns det en del extra material och extra filmer och grejer som jag har spelat in om dittan och dattan. Och sen så använder vi i vanlig ordning internet som vår outtömliga källa till information. Om det däremot är så att du verkligen gillar att läsa böcker, vem gör inte det å andra sidan? Och då har jag några böcker här som jag kan rekommendera. De där böckerna är lite gamla och en stor anledning till det är att det är svårt att få tag på bra böcker om till exempel WordPress. Därför att de flesta, de använder ju internet som en resurs, så av den anledningen är det faktiskt lite bökigt att få fram nya bra böcker om WordPress. När boken väl har kommit i tryck så finns det antagligen en ny version av WordPress med ny funktionalitet i, så av den lilla anledningen så är det svårt att få tag på nya och bra böcker om WordPress. Men det där har aldrig någon någonsin sagt något om, för det är oftast helt okej att använda sig utav de filmerna som vi lägger ut helt enkelt. Sådär, examination. Vad ska man då göra för att klara av den här kursen? Vad är det för någonting som ska göras i kursen?
Vi har tre stycken inlämningsuppgifter. Det är de som vi gick igenom alldeles precis. Så är det de tre inlämningsuppgifterna som ska göras. Därefter så är det två saker till. Projektarbete och manualen. Det är de två stora grejerna i kursen. Och den absolut stora grejen i kursen är projektarbetet. Ni ska göra en sajt om något. Även projektarbete och manualen naturligtvis finns tydligare förklarat under punkten uppe under uppgifter på Canvas. Men det ni ska göra kort och gott är en sajt om något. Det kan exempelvis vara ett företag som inte har någon sajt men borde ha en sajt. Det kan vara ett företag som har en sajt och ni har kommit på en variant av sajten som skulle fungera bättre. Det kan vara er lokala frisör eller vad som helst. Ni ska göra en sajt om helt enkelt någonting. Och det är det som är det stora arbetet i den här kursen. Väldigt ofta så jobbar man som webbyrå och, eller man jobbar väl inte som webbyrå, man jobbar som webbutvecklare. Och man får ett uppdrag helt enkelt att något företag någonstans vill ha en sajt. Och det man gör då är att man tillverkar den här sajten och sedan allt som oftast så ger man sajten till företaget. Och det vi ska ge tillsammans med sajten är en manual. Den här manualen ska vara en tydlig manual skriven för mottagaren av sajten. Och man ska kunna, som låt oss säga att du har gjort en sajt till Berras bygg exempelvis. Du ska kunna ge sajten till Berras bygg och manualen till Berra himself. Och den här manualen ska då tydligt förklara på ett pedagogiskt och enkelt sätt hur man gör de vanligaste grejerna på sajten. Om du ska byta telefonnummer på sidan, hur gör man det? Om du ska skriva att nu har vi extra pris på köksrenovering, hur lägger man till en sån grej? Hur gör man de vanligaste sakerna på en sajt? Hur infogar jag en bild? Hur ändrar jag logotypen? Hur gör jag de vanligaste grejerna på en sajt helt enkelt? Den manualen ska ni skriva ihop med ert projektarbete. Det är det som utgör så att säga totala projektarbetet. Så, fem grejer är det kursen som ska göras. Tre inlämningsuppgifter som står tydligare förklarade. Ett projektarbete, en sajt till något och en manual som förklarar hur man använder den här sajten. Sajten i sig ska ni använda Elementor för att bygga upp. Elementor är ett plugin och hör och häpna, det här kommer att förklaras också. Elementor är ett plugin till WordPress som gör att du får drag and drop känsla på allting. Du kan dra och släppa komponenter och det du släpper är helt enkelt Elementor komponenter. Så den här tredje den här projektarbetet som ska göras. Det projektarbetet det gör du med hjälp av Elementor och det kommer naturligtvis film på hur man använder Elementor. Det är ett väldigt praktiskt, väldigt, väldigt uppskattat verktyg att använda sig av när man gör sidor med WordPress. Elementor är en så kallad sidbyggare och det är det som ni kommer att använda er av för att göra eran kickass-sajt som projektarbete. Efter detta så vill jag att ni presenterar eran sajt också. Vilket form och vilket format det blir på den här presentationen, det kommer att ge sig senare. Corona bestämmer fullständigt hur det här ska presenteras. Antingen så samlas vi i en sal eller så gör vi det via vårt Zoom-verktyg eller liknande. Zoom-verktyg, det kommer ni snart få förklarat för er vad det är för någonting. Så, några få minuter kommer ni att få på er att kunna presentera eran sajt. Helt enkelt för att visa upp sajten för era klasskompisar och visa lite grann vad ni har gjort och förklara hur saker och ting funkar och sådär. Förklara kanske vad som var svårt och vad som var lätt och vad ni
var värre än ni trodde och vad som gick smidigare än ni trodde. Så där, det är de sakerna som ni ska göra. Examinationen kommer att leda fram till ett betyg, hör och häpna. Och kort och gott, de vanliga kraven gäller. Betyget G får du om du har gjort allting och det fungerar på ett tillfredsställande sätt helt enkelt. Och om du dessutom har gjort det på ett sådant sätt att vi ser att du har väl godkänd kläm på det hela, då kommer du få ett VG i brevlådan. Så det här. Det är ju lite speciella tider, minst sagt. Som jag har nämnt lite tidigare, så den här kursen är gjord för att vara en nätkurs. Den är designad för att gå via nätet och det kommer ni troligen att få lite glädje av. Jag har i den här kursen inte behövt att hitta på ett nätigt sätt att bedriva kursen på, eftersom kursen redan från start är en nätkurs. Den är gjord att vara en distanskurs. Och jag har kört den för nätstudenter länge och nu har vi helt enkelt flyttat in den här kursen i programmet, så ni får ta del av den. Handledningarna. Det ska sägas som så att skolan är inte stängd. Det finns inga poliser som står vid dörrarna och ser till att du inte kommer in i skolan. Skolan är öppen. Den är dock ganska tom på folk. Men skolan är öppen. Det är inget olagligt överhuvudtaget att vara i skolan och göra sitt arbete. Men vi bedriver den här kursen på nätet. Om ni tittar i schemat så ser ni vilka salar som är bokade och det är helt okej att vara i de här salarna. Det är inget olagligt med det där. Skolan är öppen helt enkelt. Tiden får utvisa om skolan kommer att förbli öppen, men kursen kör vi via distans och kursen går via nätet. När ni har handledningar så blir det ju lite annorlunda mot den situationen ni är vana vid. Ni är ju mer vana vid att handledningar, då går man in i ett klassrum och så sitter man och trängs i G118 exempelvis. Det ska ni inte göra den här gången. Den här gången så sitter ni hemma i eran soffa eller köksbord eller var ni nu brukar sitta någonstans. Och så kör vi handledningarna online istället. Det här med att köra online-handledningar, det har vi gjort i många andra kurser i många, många år. Och det är vi rätt så bekväma med. Vi har gjort det här jättemånga gånger och den enda som nog inte har gjort det jättemånga gånger är nog faktiskt ni. Så vi är helt med på att ni är lite gröna på det här med att ha näthandledningar och så vidare. Men jag tror att tillsammans så kommer vi att lösa det här. Vi har ju tider i schemat när det är handledningar. Och de tiderna som det är handledningar, då kommer jag och Patrik att sitta online. Och det kommer vi ju göra i ett Zoom-rum. Zoom är det distansverktyg som vi använder oss av på skolan. Ni har en webbadress här. Jag kommer att lägga den här webbadressen även på Canva-sidan så att ni inte missar den någonstans. Men på handledningstiderna så kommer jag och Patrik att sitta online och helt enkelt hjälpa er med frågor precis som om det vore en sal som vi satt i. Första gången så ni klickar på den här länken så kommer det att vara ett litet plugin till webbläsaren som behöver installeras. Det tar ungefär 0,0 sekunder och sen är det pluginet färdigt. Sedan när det är handledningar så tar ni bara och klickar er in på den här länken. Har ni frågor så passa på handledningstiderna och ställa de här frågorna. Har ni inte några frågor? Ja, då kan ni absolut om ni har lust komma dit och lyssna av situationen. Kanske är det någon fråga som poppar upp.
Sådär. Ni kan dessutom se hur långt klasskompisarna har kommit och sådär. Det finns bara bra saker med att vara med på handledningarna. Adressen har ni framför er där och adressen ska jag lägga ut i Canvas också så att ni har den med er. För att det här ska bli bra med näthandledningar så är det ju en viss netikett som vi behöver hålla oss till. Netiketten som vi kör är precis på vanliga sättet. När vi kör online-handledningar, när vi har handledningar via nätet, så använder vi de medel som vi de som funkar bra för oss helt enkelt. Det är absolut ingen nackdel att ha ett headset om man har ett sådant. Ett headset som har en mikrofon och en hörlur. Man kan använda de inbyggda i datorn. Det fungerar ofta väldigt bra. Och vill man inte det så kan man använda något headset. Det finns massvis med olika headsets. Här har vi någon modell. Med en sån här mikrofon som man fäller ut på det där sättet. Vi har... Här har vi någon mer. En... trådlös historia som jag har börjat att uppskatta kraftigt. Man bara sätter på den. Det är en sån här Bluetooth-grej. Och många olika headsets jag har här. Nästan som om jag gör mycket distanskurser. Här har vi såna här, ni vet, som man stoppar in i öronen. Jag har massvis med olika headsets. Olika headsets för olika situationer. Så. Använd headset. Eller i värsta fall den inbyggda i datorn. Och sedan en annan viktig sak när man har näthandledningar. En mycket viktig sak som har med netiketten att göra. Starta webbkameran. Det är mycket roligare att titta på folk som man pratar med. Så slipper det bli sån här telefonsamtalshandledning. Handledning via tangentbord, det vill säga chatthandledning i Zoom, det sysslar inte jag med. Om ni ställer en fråga med hjälp av tangentbordet så kommer jag med största säkerhet att inte svara på den, även om den är viktig. Jag handleder inte med tangentbord. Jag hatar att skriva på tangentbord och nu är det ni som får lida för det. Så, tänk på netiketten när vi kör med Zoom-handledningar, headset eller datorns inbyggda mikrofon och gärna webbkameran påslagen. Ni behöver absolut inte kamma er eller städa hemma eller någonting sånt där. Det är ganska ointressant tycker jag och alla andra. Men se till att ha på webbkameran för det är så pass mycket roligare att prata med människor som man ser. Utöver de handledningarna, de live-handledningarna som är i typ sal eller via Zoom. Utöver dem så finns det två varianter av handledningar till. Stort slag vill jag ge för forumet på kursen. Maila läraren, det får ni jättegärna göra naturligtvis. Men inte om det är någonting direkt som är kopplat till kursen. Hur gör jag det eller det? Sådana saker det kör vi inte via mejlet. För då kanske någon undrar det och så svarar jag via mejlen. Och då är det bara en person som har fått reda på svaret på den där. Erfarenheten säger mig att om du undrar om någonting så kommer ungefär 90% av klassen att undra precis samma sak. Så, har du en fråga? Och inte har möjligheten att vara just på Zoom-rummet just då. Det kanske dyker upp någonting när det inte är handledning. Ställ frågan i forumet. Och när någon har ställt en fråga i forumet. Det är inte, vad ska man säga, det är inte lärare-student-kommunikation i forumet. Om någon ställer en fråga så tar någon som vet svaret på frågan och helt enkelt svarar på den. Ibland är det jag eller Patrik och ibland är det någon annan än jag och Patrik. Ibland är det någon student och ibland är det vi. Så den som ser frågan har varit ute för problemet och kan svara på frågan, den svarar på frågan helt enkelt. Så, var inte rädda för att svara på kompisarnas frågor i forumet. Det gör att vi dessutom får en lite mer levande känsla i kursen.
Så, handledningar via Zoom och forumet kommer vi använda ganska kraftigt genom kursen. Sådär. Jag sa ju här i början att vi kommer att publicera allting som gäller, allting som finns i kursen kommer att publiceras när kursen drar igång. Så från startdagen i kursen så ligger allting redan färdigt där. Det kan ju vara lite svårt såklart att veta när ska saker och ting vara färdiga. För jag har inga deadlines i kursen. När kursen är slut helt enkelt, då förväntar jag mig att allting är inlämnat och rättat och färdigt så att ni kan hoppa på nästa kurs. Så, jag har gjort en liten tidslinje över när saker och ting ungefär kan tänkas vara färdiga. Så det här är en ungefärlig tidslinje helt enkelt. Kursen startar vecka 14, vi ser det där nere i bilden på pilen där. Och kursen slutar vecka 18. Och på de här 5 veckorna så är det några saker som ska lämnas in och som ska göras. Om vi tar och börjar med kursstarten där som är måndag i vecka 14. Installation av WordPress går ganska så snabbt, så ungefär där onsdag-ish kommer den att vara färdig. Och sedan vecka 15, någon dag in i vecka 15, då bör widgeten vara färdig. Någonstans söndag vecka 16, ungefär då, bör ni vara färdig med ert child-tema. Vilket ger er 2 veckor att hålla på med den stora pucken i kursen, det vill säga manualen och projektarbetet. Kanske framförallt projektarbetet. Jag visste inte riktigt exakt vilken ordning jag skulle sätta pilarna vad det gäller manualen och projektarbetet här, så jag tänker mig att man kanske vill ha någon dag extra att pillra på det sista på projektarbetet, så därför valde jag att sätta pilen lite senare på projektarbetet än på manualen. Ungefär på det där sättet, ungefär så lång tid borde det på en give or take liksom, ungefär så där lång tid borde det ta att göra den här kursen. Och sedan ihop med att kursen är slut, förhoppningsvis i alla fall, ska vi kunna ha någon form av presentation av era webbplatser också. Det har vi skrivit upp i schemat, så jag ska försöka att fixa till det där. Men på vilket sätt som det blir, det får helt enkelt tiden och corona utvisa helt enkelt. Så där, det där var kursintroduktionen i den här kursen och vi har som sagt kört den här kursen många gånger tidigare och jag hoppas och jag tror att ni kommer att tycka att det här är en bra kurs. Jag har kört den många gånger, vi har tweakat på kursen genom årens lopp och jag tror att det har vuxit fram och blivit en ganska bra kurs. Det kan nämnas att de som läser digitala media tidigare år har haft snarare lite ett instick av WordPress. De har haft ganska lite WordPress i någon poäng WordPress och då har det mest varit att göra en sajt i WordPress. En sak som har dykt upp och någonting som studenterna har efterfrågat på digitala medier är att ha en rejälare kurs om WordPress och det är det som vi har fixat till, så det är det ni kommer att läsa nu. Det är en riktig WordPress-kurs helt enkelt. Det är en kurs som under 7,5 HP bara handlar om WordPress och det ni kommer att lära er i den här kursen, det är hur funkar WordPress? Vad är WordPress? Vad finns det för andra CMS:er? Ni kommer att kika på hur man skapar igång, hur gör man sin första sajt, hur gör man widgetar, hur fixar man till menyer, hur gör man teman och så vidare. Vad finns det för teman som man kan välja på? Och sen
i slutet så kommer vi att kika på hur bygger man då en sajt. Hur använder vi en sidbyggare, i det här fallet Elementor, hur använder vi den för att göra en bra sajt i WordPress? En sajt som ser ut precis på det sättet som vi hade hoppats på att den skulle se ut. Så, det är det där som vi kommer att syssla med i den här kursen. Det här kursintrot som kanske i normalfallet hade gått i salen, och nu får ni det via nätet istället. Så, ni kommer att behöva skriva en hel del kod i den här kursen. Ni kommer att behöva titta på en hel del film. Allting sker den här gången via nätet. Och lägg lite energi på att skaffa er själva en bra arbetsställning där hemma. Se till att göra den här tiden så bra som möjligt. Jag heter Christian och tillsammans med min kära vän och kollega Patrik så kommer vi att ge hjärnet för att det här kommer att bli en så bra kurs som möjligt. Glöm inte handledningarna, då är jag där och Patrik också. Och är det någon konstighet som dyker upp utanför handledningstid så kör vi det via forumet. Och med de orden så hoppas jag att ni kommer få en smaskens tid på den här kursen. Ha det så jättegott. Nu kör vi. Hej då.